morgon allihopa. Välkomna till dagens Kökets middag. Idag ska jag laga en vegetarisk variant av rätten beef rendang. Beef rendang är en indonesisk gryta fylld med massor med härliga mustiga kryddor. Jag har citrongräs, jag har ingefära, jag har gurkmeja och den kommer jag liksom mixa till en kryddpasta som kommer steka tillsammans med kokosmjölk. Och jag kommer göra en vegetarisk variant, min variant. Så därför kommer jag i röda linser och även kikärtor för extra härligt protein. Och vi börjar med den här kryddpastan. Jag kommer hacka lök, ingefära, chili, citrongräs, vitlök och även korianderstjälkar. Väldigt, väldigt grovt. Och sen så kommer jag mixa dem tillsammans med kryddorna till den här härliga kryddpastan. Korianderstjälkarna, där sitter det massor med smak. Men bladen, de ska jag ju ha till servering. Så jag skär av dem, lägger åt sidan. Och sen så hackar man liksom upp det här. Kolla. Hur mycket gott som helst. Sen kommer jag också ha i gurkmeja och kanel i den här kryddpastan. Så att den blir så här mustig och härlig. Och alla kryddpastor mår bra av att värmas upp. Så därför kommer jag steka den i ganska mycket olja. För olja, det ger också massor med smak. Skillnad från originalrätten beef rendang så är ju min vego-variant väldigt mycket snabbare faktiskt. För att kött, det måste ju koka länge. Och i det här fallet har jag ju redan färdigkokta linser och bönor. Det som tar lite tid, det är att man ska karamellisera den här kryddpastan. Så ha på medelvärme, rör runt hela tiden och det ska få lite lätt gyllene färg. Då är den perfekt. Jag älskar att laga grytor med kokosmjölk. Kokosmjölk har ju en väldigt len och krämig konsistens. Och den passar perfekt till den här lite spicy kryddpastan. Nu ska vi smaka. Den har fortfarande väldigt mycket fräschör. Men den kryddig, inte för stark. Otroligt god. Nu kommer jag vända ner kikärtor och linser. Och sen så kommer jag också gå ner med miso. Och miso är en fermenterad sojabönspasta som ger ett enormt smakdjup. Väldigt mycket umami. Min version av rendang-gryta, den är klar och det går ju faktiskt ganska snabbt att göra den här. Och så blir den här mustiga, tjocka såsen som jag kommer servera med vanligt jasminris. Och så kommer jag toppa grytan med lite limesaft och limeskal, den hackade koriandern och även en klick yoghurt. Hörrni, laga det här, käka till middag och sen är den perfekt i lunchlådan dagen efter. Receptet finns på kök.se. Hej då!